Idag ska vi titta på en färgflaga. Den här kommer ifrån Kungliga slottet och är del av en färgarkeologisk undersökning som en masterstudent håller på att göra. Det vi vill titta på här, det är helt enkelt hur interiören har varit bemålad under åren. Nu har vi kommit in i preparationslaboratoriet och ska gjuta in vår färgflaga som vi har tagit ifrån vårt objekt. Så det ska jag göra nu och lägga den i en gjutform. Nu är vi klara med vårt prov, det har härdat färdigt och det ska slipas. Så vi börjar med den grövsta slipaskiten först. Nu ska vi undersöka tvärsnittet av färgflagan i vårt svepelektronmikroskop. Vid analyser i sämmet så tittar vi mera på hur olika metaller fördelar sig i provet. Här kan man till exempel se att de partier som ljuser vitt, som här nere och lite här uppe också, innehåller bly. Partier som är väldigt mörka, som det här stråket här, innehåller inga metaller alls. Och är, även i vanligt ljus ser man det som en fernissa eller kanske mer en organisk touch.